idag tänkte jag att vi skulle ta och titta på en andra stämma till en låt som jag spelade in för länge sedan. Nämligen Lill Polska från Bingsjö. Och den finns på spellista 4. Om du behöver uppdatera dig. Men jag gör så här. Jag spelar låten en gång. Och sen jobbar vi med andra stämma. Jag tänker inte orda så mycket om ackorden i här. Den här är lite mysko. Jag blir inte klok. Går den i A-dur eller går den i D-dur? För den är liksom mitt emellan. Men mitt andra stämmoförslag är så här. Hur ska jag göra då? Ska jag ta det sen? Nej, jag tar det i tempo först. Thank you.
tre. Sis. A. Sis. Gis. Första stämman två varv. Och då kan du spela första stämman ett varv och andra stämman två varv. Som på riktigt, så att säga. Om du spelar i en grupp, om ni ska spela den här låten, då kan du säga: jag går på andra stämma, andra varvet. Effektfullt. Så att jag gör ett intro och sen går jag direkt på andra stämma och så första stämma och första stämma. Och du går in på första stämma och så andra stämma, andra stämma. Så har du ett synintryck, du har stråkföring, du har fötter, du har rörelse, du har ögonkontakt, du har allt möjligt som vi inte har här. Så det här är mycket svårare än i verkligheten. Det kan ju vara skönt att veta. Och det är lika för mig om jag spelar in någonting på en apparat och så ska jag spela fast det är jag själv som spelar. Så har jag svårt att följa med. Men i verkligheten går det mycket bättre.
lycka till med ditt fiolspel. Tack för idag.